Hi, welcome to Songs Utan Art. Me, Annika Göran Rodell. My vlog about artful leadership for change and conversations on the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 104 years old. God jul! God jul! Ja. Jag fattar inte att vi är där. Nej du, imorgon är det julafton. Ja. Så vi får väl säga god jul till alla er där ute. God jul! God jul! Ja. Förra gången pratade vi om integritet. I förhållande till de här inre utvecklingsmålen, IDG. Ja. Ett annat utvecklingsmål när det handlar om det här att vara. Ja. Så finns det någonting i det som är självmedvetenhet. Är det både positivt och negativt? Hur tänker du då? Jo, finns det lite överlägsenhet i att vara självmedveten? Det slog mig, men Att vara självmedveten. att vara självmedveten är man lite ovanpå också när man är det. Jag vet inte, så tänker inte jag på det. Alltså att vara medveten om sig själv. Då är man ju mera inlyssnande och känslig för vad som händer med en själv och ens omgivning. Ja, det var ju bara positiva saker du säger nu. Ja, jag tror det. Ja, men jag smakar på ordet och jag var lite osäker. Men självmedveten. Självmedveten, fort man säger det så berömmer man sig själv lite. Så tänkte jag. Jaha, det får man inte göra eller? Nej, Nähä. det är det som kom för mig. Självmedveten. Du ska inte tro att du är något eller? Ja, just det. Jaha, okej. Ja. Ja, det bara kom för mig. Men jag kan förändra det här till ett annat sätt att se. Men det är ju jätteviktigt att jag faktiskt tror att jag är något. Så att jag kan verka i världen på ett gott sätt. Men det är väl bra om jag kan göra det utifrån en position där jag faktiskt lägger märke till att det sätt som jag agerar i världen, hur det påverkar världen. Ja, och det måste ju inte vara just det där överlägsna utan att det har en mera inåtgående tanke, mera själsligt tänkande. Jo, men det är klart, du kan ju vara medveten och vilja vara ovanpå och köra över människor om det är det som du har som en... Så kan det ju vara. Alla människor är ju... Man behöver ju inte vara god bara för man är självmedveten. Nej, men det var det, när jag sa självmedveten så fick jag en lite negativ känsla på det, men man måste ju inte ha det. Så som de beskriver det så handlar det om att man kan reflektera över vad man gör och att man kan reglera sig själv. Och det kan ju vara bra nu när det är jul, när man träffar en massa familj och släktingar och det är inte alltid som det är så enkelt. Nej. Och så kanske man blir osams och man far ut och du vet, man säger dumma saker kanske och det kan hända många sådana där saker på julen. Att det drar igång negativa spiraler. Och hur kommer då självmedvetenheten in? Om jag inte var ett dugg medveten. Ja. Och du och jag nu när vi firar jul och jag har slutat jobba. Egentligen kanske jag är jättestressad. Och jag är sur på någonting på jobbet. Men då tar jag ut det på dig istället. Så jag håller på... Jag är inget trevlig och jag lyssnar inte. Och jag är inte riktigt där tillsammans med dig. Då är jag ju inte riktigt medveten om vad jag gör. Jag bara är och känner och reagerar så på det som händer. Istället för att lägga märke till, oj, nu är jag är lite irriterad. Jag behöver gå iväg en stund kanske och andas lite och fundera på vad är det jag håller på och släpper ut. Så här vill inte jag agera med människor. Jag vill kunna vara i närvaro och kunna lyssna och vara
vara deltagande i det som händer nu. Inte agera utifrån saker som jag bär med mig in i alltihopa. Nej, det är så sant. Och då är man ju i sig själv och är i tillvaron där den är nu. Det var lite som vi pratade med, som jag frågade dig. Du hade ett samtal på telefonen. Ja. Och så hörde jag att du lyssnade egentligen inte riktigt på den andra. Utan du stressade på och sen, ja vad trevligt, god jul, hej då. Ja, det är konstigt för jag kommer på någonting som jag ska säga och då ivrar jag på och inte lyssnar så, kanske tillräckligt på den andra för jag vill vara komma på med mitt trevliga. Ja, så då är du egentligen, så är du inte riktigt närvarande för du tänker på vad du ska säga istället för att bara lyssna. Det är en ovana jag har där, det får jag lägga bort. Så det är en slags självmedvetenhet du kan öva på. Ja. Eller hur? Ja, det tycker jag är hög tid på att göra det. Ja. För jag tänker att då är du inte riktigt i det samtalet. Du är i din tanke om samtalet men du är inte i samtalet. Men samtidigt så är jag så mån om att den personen som är på andra sidan ska få någonting ut av mig. Men så att jag skyndar på. Men jag förstår ju nu att det blir alldeles motsatt verkan. Tror du inte att den andra får någonting ut av dig om du är mer närvarande? Jo, men om jag är tyst så vet de ju inte vad jag säger. Ja, men du kanske väntar in vad de ska säga. Ja. För hade jag varit den andra som var i det samtalet med dig, då hade jag känt mig jättestressad, tror jag. Ja, men detta vill jag inte vara. Nej. Så att det får vi ta med. Stanna upp, lyssna och vänta in och låt den andra få berätta någonting. Det här ska bli mitt nästa. Så självmedvetenhet ur ett positivt sammanhang så handlar ju det om att reflektera över vem är jag i samspelet med världen. Ja, att jag tänker över vem jag är. Ja, hur jag agerar och vad jag vill stå för och vem jag är. Så det hänger ju också ihop med integritet. Men då vill jag faktiskt vara självmedveten. Du vill vara självmedveten? Ja, det vill jag nu. Ja. Vad bra, vi får öva på det. Ja. Jag tror att det är bra. Det är roligt att gå igenom de här orden som egentligen är så viktiga att förstå. Precis, och du, jag tänker att nästa gång efter den här filmen så tror jag det får bli en liten live-inspelning från din födelsedag. Ja. Levande direktinspelning. Ja. Ja, men det kan vara roligt för det är ju, jag tycker 105 är ganska ansenligt tal. Så det är sista gången nu på den här vloggen som jag säger att jag sitter med dig och du är 104 år. Ja. Nästa gång kommer du vara 105. Ja, det blir så jämnt tal tycker jag på något vis. Eller hur? Ja, det hoppas jag uppnår detta nu. Men vi avslutar då med att säga riktigt god jul, gott nytt år. So, thank you for being with us and we hope to see you again at the live recording or in 2 weeks. Bye. Bye.